Hans namn var Carl von Linné och han levde på 1700-talet. Han blev känd över hela världen för sitt omfattande arbete med att ge våra blommor riktiga namn på latin. Så gå ut i naturen, njut av blommorna och skänk gamle Carl von Linné en tanke. Och på vägen ska vi nu berätta lite mer om 12 vanliga sommarblomster. En blomma som nästan känns som ett måste i midsommarkransen är prästkrage. Den finns över hela landet men är ovanlig i fjälltrakterna. Namnet har blomman fått från dess vita, tungliknande strålblommor som ser ut som de kragar som svenska präster bar på 1700-talet. Prästkragen är en så kallad kulturgynnad växt. Det betyder att den trivs bra i öppna marker såsom hagar och ängar. I familjen blåklocka finns det många olika typer av blommor. Men den kanske somrigaste av dem alla är den här. Den heter större blåklocka och blommar från juni ända in i oktober. Blommornas form liknar kyrkklockor, vilket hjälper dem att hålla kvar sina frön tills det blåser riktigt hårt. Insekterna har också nytta av blommans form. De kan nämligen använda klockorna som paraply om det regnar eller för att söka skydd mot kvällsdaggen. Den här lilla vita blomman är det många som blir glada av att se. Den skvallrar nämligen om att det snart kommer att finnas goda smultron att plocka. Det här är nämligen smultronplantans blomma. Den återfinns vanligen längs vägkanter i skogar och på ängar. Smultronet växer vanligen i hela landet förutom i fjälltrakterna. Och den blommar från maj till juli. Själva bäret är en så kallad stenfrukt som mognar i slutet av juli och i början av augusti. Liksom linnean var smultronet en av Carl von Linnés favoritväxter. Enligt egen utsago var det genom att äta stora mängder färska smultron som han under flera år var fri från sin gikt som annars plågade honom svårt.